Okay, nästa. På en skola ökade antalet elever på 4 år från 800 stycken till 1000 stycken. Skriv en funktion som visar hur antalet elever i ökar med tiden x år om ökningen är linjär eller exponentiell. Skriv detta. Så vi börjar med linjär. Innan vi börjar förresten, då har vi punkter där som ni ser där. 0, 0 år, det var 800. 4, det var 1000. Som vi har sagt innan, linjär och exponentiella behöver ni bara 2 punkter för att kunna hitta funktioner. Så har vi linjär först, i är lika med kx plus m. M vet ni redan, alltså ursprungsvärde, så m är lika med 800. Där, ni ser det direkt. Okay. Så, men k, det är den som vi ska leta efter. K är förändring i i, alltså i2 minus i1 genom x2 minus x1. Så har vi i2 är det 1000 minus 800 genom 4 minus 0. Så har vi 200 genom 4. Så vårt k nu, k är lika med 50. Okej, okay, så har vi i är lika med 50x. Addera med 800. Och det är vår modell då. Okej, okay, för b. Tar en annan penna där. B. Så har vi i är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Vi ska använda samma punkter där. Så har vi när x är 0 så har vi 800. Det blir c multiplicerar med a upphöjt till 0. Så det här är 1 så har vi är lika med, förlåt. Så har vi c är lika med 800. Den är klart. Så har vi. Och sen vi ska använda den andra punkten där. Så har vi 1000 är lika med 800 multiplicerar med a upphöjt till 4, alltså x är 4. Så dividerar vi båda led med 800. 800, inte 100. Så har vi 10 genom 8, eller 5 fjärdedelar. 5 fjärdedelar är det. A upphöjt till 4. Och då tar vi fjärde roten ur av detta. Så vårt A är, om jag tar fjärde roten ur för 1,25. Egentligen är det. Så fjärde roten ur. Fem dividerat med 4, så fick jag 1,06 egentligen. 1,057. Och kanske det är bättre att jag använder 1,057. Men annars, jag skriver här ungefär 1,057. Men annars, man behöver inte räkna upp den. Man kan ju skriva så här. A är lika med fjärde roten ur av 5 fjärdedelar. Man kan skriva så här. 1/4. Okej? Okay? Som ni har lärt oss när man läser. Vad heter det nu då? Exponentiella. Eller potensekvationer heter det. Potensekvationer. Okej, okay, så min nu är i är lika med 800, förlåt för det, 800 multiplicerar med 5 fjärdedelar upphöjt till 1/4 upphöjt till x. Så om man förenklar den så har vi 800 multiplicerar med 1,25 upphöjt till x genom 4.
Det är den som egentligen. Men jag vet inte vad facitet säger. Det måste vara 800 multiplicerat med 1,057 upphöjt till x. Om ni vill använda den här ungefär. Jag kanske tycker att boken har använt. Men oftast, ni har lärare som är väldigt, väldigt petig. Som vill inte att ni ska avrunda. Så den här som är svaret. Ska vi se. De har använt 1,057 i facit. Men om ni har skrivit på det här sättet, den här, det är inget fel. Det är rättare till och med. Därför är det exakt.